Tjena, Malin här. Jag tänkte göra en haul-video. Det vill säga att jag ska visa saker som jag har köpt och jag var på stan igår så jag tänkte visa lite utav det. Som ni kanske ser också så filmar jag med en annan kamera för det är bättre kvalitet. Jag har lånat Mirandas kamera som är en Canon EOS 550D som filmar i HD. Det gör inte min Nikon. Så jag tänkte börja med det här direkt och hoppas på att den här kvaliteten som jag just nu håller när jag ska ladda upp på YouTube. Vi börjar med första köpet jag gjorde. Glitter! Det är en helt vanlig typ hårborste, sån här väldigt bra med lös hår. Som man får borsta så här. Asbra. Kostade 100 kronor. Tycker jag är värt faktiskt. Jag ska göra så här. Vad tyckte du om sliter på håret och sånt där. Det var väl den. Väldigt nice. Så. Sen var jag på Makeup Store. Då köpte jag en mascara. Det som var viktigast för mig igår att köpa. Så. Det är en volymmascara. Den heter ju Makeup Store Volume Mascara liksom. Jag har använt den en dag, funkar väldigt bra, fastnar lätt på fransarna och väldigt bra borste. Jag har lite svårt för tygborstar, men just den här var faktiskt väldigt nice, tyckte jag. Den håller faktiskt bra och ja, helt enkelt nice. Om det är mycket ljud i bakgrunden så är det för att mina föräldrar, min mamma är här och min syster och kompis och fixar sig och det. Lite sånt. I alla fall, andra köpet är en Makeup Store Skincare System, Face Mist, som är väldigt bra när man ska, ja men som ansiktsvatten kommer jag använda mest till. Och jag måste bara kolla så jag säger rätt här. Man kan även fixera sin makeup med den. Väldigt smart, luktar gott, fräscht luktar, väldigt fräscht. Så den kommer jag använda flitigt och just den här. Och vad heter det? Mascaran ska jag göra en liten sån här, men vad jag tycker om dem, är det värt att köpa liksom. Och såna saker. Så det blir bra, tycker jag. Och det jag köpte där. Sen var jag såklart på BikBok och handlade till min dollar nerifrån, för det var väldigt bra priser. Det var 2 för 99, så då köpte jag 2 såna här linnen. Ett vitt och jag köpte även ett grått, men blå är asnice, jag älskar grått just nu. Så ser det ut. Så jag tänker visa kläder, eller videokläder, kläder på videorna, video, vänta. Kläderna efter jag har visat just här i samma video. Så jag bara fortsätta kolla om ni vill se. Sen köpte jag min första kjol som jag vet inte hur länge sedan jag köpte en kjol sist. Kanske var det här i typ 3-4 och det är typ 7-8 år sedan. Så, 129 kronor. Jag kommer visa er sen som jag sa hur den ser ut på. Riktigt nice. Och sist men inte minst så fick jag hem en riktig godis som jag velat ha länge. Som jag har länkat här på bloggen. Det är min klänning. Kostar 99 på BikBok. Så. Grå hela vägen. Visar formerna hur snyggt som helst. Helt perfekt. Så det var det jag köpte igår. Väldigt bra grejer och jag hoppas att jag inte ska köpa så himla mycket mer den här månaden för jag måste spara. I alla fall, jag tänkte fortsätta göra såna här videos för det är mycket lättare och roligare än att man ska ta kort och sånt där hela tiden. Videos rör i bild, det är mycket roligare. Så, nu ska jag redigera här och sen ska jag iväg och umgås med vänner. Så, men ni får ha det så länge. Hejdå! Nej just det, kom först. Vänta. Först kommer videos nu.